grattis. Tack. Gud vad roligt. Verkligen, det är spännande, men jag är jättenervös inför det här. Ja, pirrigt. Ja, verkligen. Ja, det är väl första gången du ska tävla, va? Mm. Ja, i någonting. I någonting. I någonting, ja. Gud vad spännande. Ja. Ja. Men det jag funderar på nu, det är liksom, vad är jag ska liksom behöva göra och vad krävs det utav mig för att liksom locka till mig domarna och hela den biten. För att vinna? Ja, för att vinna. Ja. 50% av alla domarpoäng, det är underhållning och showmanship. Det är liksom vad du presterar på scenen tillsammans med kläder, där du ska stå ut. Mm. När du kommer in på scenen så vill jag att domarna ska, wow, vem är det där? Fan vad coolt. Ja. Du har tänkt till. Sen en röd linje till håret och till sminken, där du kan liksom gå all in. Mm. Självklart kommer koreografidelen och tekniken och trixen, det är också en stor del. Pole dance är ju som det låter, pole 50% trick och 50% dans och koreografi. Mm. Så allting ska liksom smälta ihop för ett perfekt program. Så att nu är det dags att börja jobba. Du gäller att träna stenhårt nu. Nu gäller det att träna stenhårt, så nu ska vi köra. Yes. Kom. Den här då? Men det är cool. Det händer lite i den. Ja. Du ska föra snart. När det har gått typ några sekunder, då kommer du mer såhär, mer tryck. Och då blir det mer kontroll och mer tryck. Var det den här du ville ha? Men, det var det. Typ där. Liksom, att vi har en sån. Är det en kandidat? Den är en kandidat. Då har jag valt kläder till mitt tävlingsnummer. Dock kommer jag inte köra i den här hatten, men outfiten är riktigt snygg och det känns även bra med musiken. Men jag har några tricks som jag vill lägga till i mitt nummer, så att det ska jag träna på. Men annars är jag riktigt nöjd med allting och jag tror att det kommer gå väldigt bra i tävlingen. Jag har väldigt tråkiga besked och det är att jag inte kommer vara med i battle-tävlingen den 20 januari. Jag har trillat och gjort illa mig och det känns jättesurt eftersom jag har verkligen tränat stenhårt på det här och verkligen, verkligen satsat allt. Och nu känns det som att man snubblar lite på målsnöret. Men jag försöker tänka positivt, jag kommer ändå gå dit till tävlingen. Och vill ni läsare hänga med så får ni absolut göra det. Jag kommer även att tävla ut lite biljetter i min blogg, så att håll utkik även där. Jag hoppas att vi ses på Battle den 25 januari, för att det kommer bli riktigt, riktigt grymt. Vad sa läkaren? Nej, men de sa det att eftersom smällen måste vara så pass hård så är det säkert en spricka i revbenet. Och det de sa var att jag inte ska få belasta liksom just det området så att det inte blir värre än vad det är. Nej, och det är ju så otroligt belastande. Rebenen är ju det som tar mest stryk på pole dance. Så att vi kan utesluta att du tävlar. Du måste fokusera på att hela, att bli hel, att läka. Att sen, och sen efter det återfå muskuliteten runt omkring så att du kan gör det här nästa år. Det känns så himla surt när jag ändå tränat så pass hårt och jag har verkligen sett fram emot det här och så händer någon sån här skitgrej. Ja, ja, vad hände egentligen? Nej, men jag brukar alltid idag dra duschdraperiet åt vänster. Den här gången gjorde jag det åt höger och när jag väl skulle sträcka mig över mot handduken då gled mitt bakre ben och jag flög rätt över badkarskanten. Så att jag fick världens smäll precis under bröstet. Så att... Men jag hoppas vi får se dig där. Ja, gud, jag kommer vara på plats, självklart.
Det är klart, jag tänker inte missa liksom att se de andra tävlande. Jag har ju fått en hint om att de är väldigt duktiga. Ja, du har sett namnen på sajten är ute. Otroligt duktiga tjejer och killar. Men jag ser fram emot att få se dig där. Så får vi heja på de andra tävlande. Jag ska heja. Ja. Ja, kul, och så får vi ta nya tag och nya drömmar. Och kanske göra den här resan nästa år. Ja.